Kommer Sundsvall hem, fint spelat. Och rekryterat till 1-1. Ett bra avslut precis utan tre mål i dagens match, och inför dagens match har de inte gjort mål på 455 minuter. Så verkligen islossning för gästande Sundsvall i dagens match. Och där har vi 4-2. Jan Andersson tappar den bollen. Ska frisparken slås här av Wilma Wärulf. Slår den mot Bottre. Ser bra ut. Och där har vi 5-2 till Sundsvall. Vi har efter 6 minuter och 20 sekunder 2-0. Beatrice Persson, Sofia Olsson och Nicole Fallqvist. Här var hörna. En boll in och här får Ayara skottläge. Och det är en klack i mål. Och det är 3-0. Efter 9:30 och även vår reprismaskin, men där ville tekniken absolut inte vara med oss. Det blev en chockstart med två snabba mål av Ayara och ett av Epps, som nu slår bollen ut till Chris Jimenez, som, vad gör hon med bollen? Felpassning, men Epps vinner tillbaks den, spelar ut den till Jessica Backman på högerkanten, vänsterkanten. Framåt nu, Ebs mot Menne, Chrissy Menne, lite tätt på mittplan, Maxim Björkholm vinner bollen till Kevin Ebs, ut till Jönköping, tog poäng av Göteborg, där det var Jönköping som tog ledningen och Göteborg kvitterade. Men där vinner SDFF tillbaks den. Vi har Ebs som skjuter med vänstern. Och den är inte helt oäven. En halv meter. Kapten Johansson som slänger rollen. Hårt jobb av Ebs i duell med Moa Jarl. Och hårt jobb igen. Ayara tar hjälp av Maxim Björkholm och Ebs. Ebs spelar ut mot Jessica Backman som tar tag i den där. Spelar Ebs. Som har fint chans att spela ut till Jessica. 3-0 i paus. STFF gjorde alla tre målen de första 10 minuterna. Med hjälp av Elinor Johansson vinner den fjärde. Bollen upp till Ayara. Oäven chansen då. Halvchans för Jessica Backman. Men Pernilla Johansson är där och nickar undan. Bra hemjobb. Ut till Jessica Backman som lyfter in den. Den nickas bort till Katrin Ebbon, det inlägget hon nickar bort. Byström mot Ebs som funderar på vad hon ska göra. Hon spelar ut den till Byström. Kanonläge här. Står i vägen. Slår en boll mot Augustsson, men där är förstås Ida Markström som hon alltid är. Ebs viker undan Ellen Karlsson som får ont. Missar nicken. Moa Jarl missar passningen och Ebs hugger tag på bollen. Spelar Menes till Ayara, till Byström och ut till Ebs. Ebs mot skott. Slänger den till Ayara som lyfter tillbaka. Fint klapp-klapp-spel och en klack. Och där... Come on, hit the ball!
Attackerad av två östersundare. Kommer en lång boll, ja, ut mot kanten. Vi får se om vi hittar ett många passningar i laget. Sundsvall hittills efter 20 minuter har mest fått rensa undan. Lippa en sig är kvar i alla fall. Sofia Lagerström är kvar. Steiner en fin klack. Rexi har bollen. Rexi som har inblandat i väldigt mycket idag. Kanske banans bästa spelare. Frispark Sundsvall. Lång boll att vänta. Till Ayara. Bra. Till Steiner. Steiner ska in med bollen. Kommer där. Nickas bort. Lång, jättefin boll. Anfallsläge. En mot en. Ska vi bli 2-0 här nu? Nej. Jo. Oj, vilken räddning. Det är, jag tror det var nummer 17. Rexi återigen.